Det är inte ofta som jag går upp innan 8 på morgonen. Men idag så håller de på med något slags byggarbete-grej. Så de skulle tydligen stänga av vattnet från 8 på morgonen till 16. Och då kände jag att om jag ska klara av att hålla mig så länge, för man kan ju inte spola eller någonting under tiden, då tänkte jag, då måste jag i alla fall gå upp innan 8 så jag hinner gå på toa innan det. Så jag fick gå upp innan 8, helt enkelt. Jag måste alltid hitta den perfekta videon att kolla på medan jag äter frukost. Men det är ingen som har lagt upp någonting kul, så nu får jag problem. Jävlar, det bränns fast alltså. Vad ska jag göra med den här nu då? Jag kan ju inte... Jag brukar alltid hälla i varmt vatten i den så att det inte ska fastna i kastrullen. Men det kan jag inte göra nu. Hej Nero! Nero ligger alltid och väntar på mig medan jag gör frukost. Eller hur Nero? Jag ska ge mig på att klippa mitt hår. Förra gången jag klippte mitt hår så klippte jag också själv. Och det blev faktiskt ganska bra. Jag hittade någon video på YouTube hur man klipper lager, vad heter det? Uppklippt. Så jag ska försöka göra det igen och använda samma video. Alltså, mitt hår är ju inte rakt nu, men det kanske inte gör något. Om man drar ner det, nu håller det så här när jag klipper, då blir det ju rakt. Eller? Vi kör bara. Jag ska hitta videon. Jag ska parta mitt hår down the middle. Now I'm gonna take from the middle of my scalp to down to my ear. Okej. Så jag delar. Så. Men gud, det här kommer ju vara jättesvårt. Jag behöver en kam, tror jag. Så ska vi sätta upp det här. Det här kan vara katastrof. One side at a time. The side that I'm not working on. Okej, så här ser det ju inte lika katastrof ut, men alltså... Det är så stor del av håret som blev så kort. Om jag gör en del av det ännu kortare, så blir det kanske bättre. Det blev inte så dåligt som det såg ut från början att bli. Jag har fixat till det lite grann. Alltså det blev typ ingen skillnad på längden. Och det är fortfarande för stor... Jag tycker fortfarande det är för stor del som är så kort. Alltså det är inte katastrof, men det är inte
jättebra heller. Men nu får det vara så här. Jag orkar inte hålla på. Jag vet inte ens hur jag ska göra det bättre. Nu måste jag packa ner lite saker i flyttlådor för att jag har typ inte packat någonting på senaste dagarna. Och det är katastrof. Jag har ganska mycket kvar att packa. Kan man ha en tändare i en flyttlåda? Det känns lite inte bra. Den här middagen lagade jag igår och det blev så jädra gott alltså. Det var över mina förväntningar. Jag blev så sugen på sån här, ni vet, sån här pasta med skink och ostsås som man fick i skolan. Men jag äter inte kött längre. Så jag fick komma på en egen variant. Lite enklare variant. Så jag kokade bara pasta och sen tog jag sån här Keldas mild ostsås. Och blandade. Och så stekte jag vegobacon. Och så blandade jag bara ihop allt och det blev faktiskt jättegott. Hej Nero! Hejsan, hejsan! Då var det dags att börja packa kläder då. Jag har vikt ihop en kartong här. Och jag vet ju inte riktigt vad jag kommer behöva använda tills vi flyttar. Det är en vecka kvar nu. Och jag har ingen aning om vad det kommer vara för väder. Men jag tänker att man borde ju kunna packa ner en del ändå. Av sånt som jag oftast inte använder eller liknande. En morgonrock kan väl vara bra att ha. Men de här borde jag kunna packa ner. Ska man packa ner galgarna också? Där. Nej, jag borde nog ha alla galgar samlade på ett ställe, tänker jag. Nu vet ju inte jag hur man viker saker, alltså. Men det blir säkert skitbra. Så. Gud, jag tossade. Den här använder jag ju inte ofta alls. Samma med den här. Alltså om det är någon som är proffs på att vika kläder så kommer de ju få ont i huvudet av det här. Jag vill i alla fall packa ner så mycket som möjligt nu. Så att jag har så lite som möjligt sparat till sist. För det är väldigt mycket som känns som att man måste packa typ sista dagarna. Och det ger mig lite stress. Ja. En träningstopp används ju ytterst sällan, typ aldrig, så den kan vi ju packa ner. Vänta här nu. Nu kommer jag på en sak, man kanske borde kategorisera lite. Ja, det borde man ju. Vad har jag här? Morgonrockar, linnen kanske inte ska blandas in där. Morgonrockar och tröjor. Det får vara i den lådan. Vad är det här för byxor då? Ja, det är de här som, de här har ju för 17 hål i sig. Oj, här har jag ju väskor och grejer. En keps. Kan inte det vara bra att ha ändå på resan typ. Ja, det ska jag. Jag köpte en sån här väska nyligen från ASOS. Typ 199 kronor. Stor och bara nice väska att ha. Framförallt i bilen tänker jag.
att man har de nödvändiga sakerna där som man måste ha liksom nära. Så jag har börjat packa lite saker här i, eller ja, jag har packat en handsprit och sån här tic-tac. Men nu kan kepsen ligga här också. Så. Jag ber om ursäkt om det är mörkt, dåligt ljus. Eller jag ser ju att det är det. Det är ju mörkt ute. Så jag kan nog inte göra något åt det tyvärr. Men den här måste ju ändå vara liksom för varm att använda. Tycker man. Det är ju liksom sommar nästan. Alltså det får plats väldigt mycket kläder ändå i en sån här kartong. Kommer jag vilja använda en beige eller en blå? En beige kanske. Ja, det känns mest somrigt. Nu har jag ju dock massa kläder här som ligger som ska tvättas. Det måste jag ju börja med nu alltså. Så jag kan packa det. Vi kommer inte ha någon tvättmaskin i vår lägenhet som vi flyttar till. Vi har ju haft tvättmaskin i vår lägenhet så länge jag kan minnas och nu kommer vi inte ha det. Så nu får vi gå till tvättstugan. Så jag vill tvätta typ allting innan så att, eller allting som behöver tvättas. Så att allt är liksom rent och klart och bra. Vi kommer flytta till en hyreslägenhet. Och jag har aldrig bott i en hyres, eller jo det har jag förresten. Men inte på 15 år. Vi har bott i den här lägenheten i 15 år. Nästan. Det är jättesjukt. Och nu ska vi då flytta till en hyreslägenhet. Tillfälligt. Medans vi letar efter någon lägenhet att köpa helt enkelt. Så det blir tillfälligt bara. Men vi kommer inte ha en tvättmaskin. Och det stressar mig lite. Det känns som att det krävs väldigt mycket IQ för att stänga en sån här låda alltså. Jag har blivit otroligt beroende av O'boy på senaste. Det är så underskattat. Det känns som det är så otroligt mycket jag måste hinna packa och göra på så kort tid. Det är verkligen bara en vecka kvar. Och jag har mycket kvar att packa. Jag måste ta bort benen på min säng. Nej. Det är ju för mycket att göra. Och jag måste ju också plugga matte samtidigt. För jag har fortfarande ett prov kvar jag måste göra. Innan sommarlovet. Men nu är klockan mycket i alla fall. Så jag ska sitta här en stund och antingen kolla på YouTube. Eller så ska jag börja redigera den här videon. Tveksamt om jag gör det. Jag gör nog det imorgon. Men jag ska sitta här i alla fall. Och sen imorgon så blir det fortsättning av att packa och fixa och redigera och kanske plugga. Antagligen inte, men vi får se. Vi ses i alla fall i nästa video.